tiden som du gör dig själv kommer ge dig svaren på det du letar efter. Du kör klockan väl. En veckaklocka? Vad ska jag med den till? Den här veckaklockan må vara lite magisk. Magisk? Så, ta den mot den. Ja. Wow. Jag tror inte jag ska få jobbet efter att det skrev på mig under min första jobbintervju. Åh, oh. Oh, Herman. Yeah! Herman. Herman. Det är inte kul att vakna innan larmet har gått. Livrig du, Herman. Kom till köket om du törs. Tre överraskande. Den tar jag. Här var det pizza. Här sitter jag och degar. Men det får man väl göra som gäst. Det meningen var att det skulle vara vi tre, jag och Norman Laktås, inte att någon annan skulle komma hit. Vi hade beställt chips, bowl och allting och själva Halloween tillsammans, utan någon annan. Men alltså, chilla lite tycker jag då. Jag menar, fyra är ju bättre än tre tycker jag. Vi är ju fler människor. Vad händer? Norman. Strömmen har gått. Är du säker? Hur? Herman, vad gör du? Mitt i Halloween. Jag letar efter en ficklampa bort. Så jag kan hitta proppskåpet och hitta problemet. Du ska gå till proppskåpet själv. Jag kan följa med dig, Herman. Jag är faktiskt utbildad elektriker. Det känns inte som att du aldrig har varit elektriker. Don't judge a book by its cover, eller vad brukar man säga? Ja, det är Herman. Det finns mycket i den här världen du inte känner till. Vad menar du med det? Döljer du något? Jag hittar ingenting. Vad hittar du någonting? Där, direkt från verktygslådan. Alltså direkt här? Ja, proppskåpet har ingen chans mot oss. Fixa det på någon tid? Ja. Vad händer nu? Jag vet inte riktigt. Men det ser ju inte så ljust ut i alla fall. Sluta nu, Laktås. Nej, men kom igen.